Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Dagen för den första kvalmatchen är snart här. Det är dagen innan idag. Peter Humlan Hammarström, nu är det klart att ni ska möta Södertälje och dagen närmar sig som sagt. Hur är känslan så här dagen innan? Ja, men jag tycker det känns bra. Gruppen är fokuserad och avslappnad på samma sätt. Alltså, eller på ett konstigt sätt som vi inte har haft eller känt tidigare under säsongen. Så vi ser fram emot det här med tillförsikt. Ja, berätta. Vad är det som har hänt i gruppen senaste veckan? Ja, men jag visste det. Men på träning så känns det som att de är väldigt fokuserade när vi väl tränar och full koncentration. Men kan slappna av lite däremellan och skratta och ha roligt under tiden. Och det tror jag är nyckeln till det här. Mm. Annars har ni lagt upp den här veckan, eller ni har varit spellediga ett bra tag här nu. Hur har ni lagt upp den här senaste tiden för att vara så väl förberedda? Vi har haft lite, kanske 2,5 vecka ledigt från spel, och vi körde ledigt direkt efter sista serieomgången ett par dagar. Och så har vi tränat på hårt och så har vi haft en till ledig helg. Och så satte vi igång i söndags igen. Så nu har vi kört fullt från söndag. Och hur lägger man upp en sån här sista vecka med träning och taktik? Det är tufft. Det är ju vi själva som är de största motståndarna, tror vi på förhand. Vi måste göra det vi ska göra och vi pratar om det varje dag. Och vad blir liksom viktigt i ert spel då för att vara lyckosamma i den här kvalserien? Att det kan hålla en hög fart och högt tempo i spelet och spela fysiskt. Vi tror att vi är bättre tränare än motståndarna. Mm. Ni valde ju Södertälje som motståndare. Vad har man för koll på lagen från NDHL när man spelar i SDHL och kanske inte möts så många gånger? Inte jättemycket. Uffe var uppe och tittade på Färjestad, Södertälje i torsdags och jag var uppe i lördags i Scaniarinken. Det är det vi har sett live. Sen har vi sett på tv, men titta på videoskärm är ju annorlunda än att se det live. Så att, vi har inte haft så stor koll på det innan. Och hur liksom lyder gameplanen inför den första matchen? Hög fart, spela fysiskt och gå på mål. Det är väl det som vi har som 3 ledord. Mm. Och Södertälje då, som motståndare, vad ser du hos dem liksom, som ni får kanske se upp med lite grann? Ja, de kommer ju från en positiv säsong och positiva signaler hela vägen. De ser ju sin chans nu att kunna gå upp i SDHL. Så det är väl trenden som talar för dem och emot oss, eftersom vi har haft en negativ trend. Ja, vad ser du liksom på avslutningen på säsongen så som det blev för er? Nej, det var väl inte så lyckosamt som vi hade hoppats på. Vi trodde att vi skulle kunna ta de sista 4-5 matcherna, men landslagsuppehållet gjorde att vi kom hem slitna spelare och de har varit ledande spelare hos oss. Och det går inte att vara på topp när man är så ung som både Mira och Hilda är. Så att det är jobbigt och vi är beroende av dem. Så att, det är en av orsakerna. Sen ska vi kunna lösa det där ändå. Men jag tyckte ändå sista Djurgårdsmatchen och Linköpingsmatchen, AIK-matchen då var det redan klart. Då spelade vi som vi vill spela och jämna matchen mot dem. Mm. Det var bra liksom få de här 2,5 veckorna och kunna släppa serien och kunna fokusera på det som är framåt. Det vet vi efter kvalet är färdigt om det har varit bra eller dåligt. Men jag tror det har varit skönt för alla att kunna få en liten paus innan vi går in i det här kvalet. Om vi ska kolla lite då på läget i laget. Vi vet ju att det har varit några långtidsskador under säsongen så här. Men vad kan du säga om läget i laget inför den här första matchen borta mot Södertälje? Ja, vi har ju sista träningen idag och peppar alla är på isen och alla är spelklara. Så det är också en fördel tror jag för oss att vi har fullt upp att tillgå. Mm. Börjar som sagt borta, sen hemma på söndag. Vi hoppas på riktigt mycket folk och förhoppningsvis inte en match på måndag, men det kan ju bli en eventuell match på måndag här i Husqvarna Garden. Men
Vi uppmanar alla HV-fans att komma och stötta tjejerna i jakten på ST-hållplatsen, eller hur Emma? Ja, det skulle vara oerhört skönt om vi vill känna publikstödet och hemmaplansfördelen om folk kunde ta sig hit. Stort lycka till, säger vi. Tack så mycket.